Grand Kallax originalsurströmming börjar 1991 och då har det föregåtts av en vinterstudiecirkel där vi då tittade på vad behöver man kunna, vilka grejer behöver man, vilka ambitioner ska vi ha och så vidare. Ett 30-tal Kallaxborer byggde vår förening. Vi samlades, vi var överens om, vi skaffade grejer. Vi satte upp den här målbilden att vi skulle bli surströmmingens Rolls Royce. Jag brukar alltid öppna i påse eller under vatten. Och då tyckte Ulf att det var lite krångligt. Det är bäst att du ställer lite på kniven här, så kommer naturligtvis all vätska dit och så får man luft här och så slipper man hålla på sådär. Tackar vi för. Perfekt. Nej, inte vet jag. Okej, men det, då kanske det är en present till Kallax bygdegårdsförening för statsministern. Tyckte du den var bra? Den var väldigt bra. Greppvänlig. Vi satte upp målbilden att vi skulle bli surströmmingens Rolls Royce. Vi skulle numrera burkarna. Vi skulle lagra dem i whiskytunnor. Vi skulle inte provsmaka med de kommersiella aktörerna. Vi skulle ha ett stort kalas tredje torsdagen i augusti. Med beslutsfattare då på riksnivå. Vi har under de här åren naturligtvis förfinat vårt recept. Men vi håller i grundtanken hela tiden. Vi är inte kommersiella, vi gör 1000 burkar, alla numreras. Vi är till för att stärka surströmmingskulturen, upplevelsen och traditionen. Hur gör ni för att få alla höjdare hit? Det kan jag inte berätta. De kommer för att de tycker det är trevligt att älska surströmming. Redan i början kom de alltså? Ja, det är surströmming lockar. En stor applåd för provsmakarna! Vad tycker landshövdingen om surströmming då? En sörlänning som du är. Ja, jag har ju lite svårt när man inte är uppväxt med det. Men jag äter surströmming. Men jag är inte sån entusiast att jag öppnar en burk själv för att äta så här. Men framförallt är väl det sociala som jag tycker är bra. Man ser ju här ikväll hur mycket folk det är som dras. För riktigt entusiasterna är ju det här en julafton. Det är ju kanske det bästa på hela året många tycker det är när man liksom har premiären. Så det ska man inte underskatta. Det har väldigt stor respekt. Så kan vi ha surströmmingsparty på... Det skulle gå bra. Varsågod. Gillar du surströmming? Jag älskar surströmming. Ja. Ja, du är ju från Norrbotten. Varifrån är du egentligen? Från Luleå. Från Luleå? Jag är i Luleå. Ja, ja. Men där var det väl inte så fint att äta surströmming? Jo, att man åt surströmming. Jag har i alla fall uppväxt med det. Så i min familj har vi ätit det alltid. De tycker det är gott. Hörrni, ärade gäster i båten. Då föreslår jag att vi skålar för årets surströmming. Jag tar med en liten skål där. Jajamän. Skål. Och nu kör vi. Ja, ja. Då gör vi så här att ni får ju inte äta något mer än ni har på tallriken, utan när ni äter det, nu kommer med det och vi har pratat med er. Och sen samlas vi in i bygdegården om ungefär 20 minuter. Statsminister Stefan Löfven, hur smakade nu surströmmingen som du ätit? Jag har käkat 2 stycken. De var för det första väldigt goda. Det är en bra konsistens. Den är lagom fast. Så när man, som jag brukar göra, jag plattar till den uppe på ryggen för att få bort benet först. Lättare så visar sig att köttet håller liksom på ett bra sätt. Det är inte alla surströmmingar som gör det. Du är ju norrlänning och gillar förmodligen surströmming. Inte förmodligen, jag gillar mycket surströmming. Jaha, okej. Gör du reklam för den vid den här tiden i Stockholm? Att äta surströmming, ja absolut. Det gör jag. Jag tycker om att äta surströmming. Jag pratar gärna om surströmming. Jag tycker en del utav kulturen. Men inte bara Norrland. Jag har många vänner nere i södra Sverige också, så långt ner som till Skåne, som tycker om surströmming. Och så gick de in för att smaka årets surströmming. De som inte redan har gjort det. Välkommen. Tack och gott. Vad trevligt.